kör vi film från här. Kör samma på Volvo. Det är svårt med skiftar så här. Men vi provar att köra rakt bakifrån och sen illa. Det går lite lä om håvor. Jag ser att det ser inte riktigt lika harmoniskt ut. Det där är svårt att se från egna båten. Jag snackar lite med någon. Det är kul om vi hinner kolla på alla båtar på kryssen och sen så... Fortsätt här tiden. Sen... Vi kan gå nära den här, kan vi snacka lite med honom?